och välkomna till ARK! Hej och välkomna våra smutrar! Nu har det hänt lite här igen. Så det har du gjort, ja. Jag ska börja där. Jag tämde två till Brontos. Ja. Jag kommer inte ihåg vad för levlar, men det var typ, det var 96 hona tror jag, 108 hane tror jag. Inte helt 100. Sen kläckte jag ett ägg på dem och där den här, den var 170. Ja, de var inte helt 100, nej. Nej. 170 var den. 170? Ja. Här står den våran kvetsel in i... Var ägget 170? Den som kläcktes, ja. Och så var de du hittade 90? 96 och 108. Ja, det är en viss skillnad. Ja. Så att det var ju ganska bra. Ja. Måste jag säga. Mer. Jo! Det här levde upp. Jag kläckte en pteranodon. Ja, det gjorde en flygare. En flygödla. Ja, den här tämde jag. Den här har ingen sadel. Nej, det är för att jag tog den sadeln för att kunna få in den låglevlade pteranodon. Ja. Då ska vi se om jag kan få in den här utan sadel då. Men den har stått utanför hela tiden. Ja. Det känns lite otryggt. Varför det? Vi ska ju ändå ha 120. Då ska vi rensa bort den här skiten ändå. Jag har bara sett den och den dödade jag. Ja. Den sköt jag i huvudet med flit. Jag säger ju det. Vi ska ha 120. Ja. Så då kläckte jag en till och... Den... Vet inte vad den... Den vart inte så höglevlad. Den vart ganska låg har jag för mig. Jag tror den står här. 144. 144, precis. Oh. Det är inte jättebra. Ja, det är inte alls bra faktiskt. Det är ju inte ens en... Vad blir det? Det är ju 8. Ja, det, 90 typ. Ja, det är någonstans. Ja, en dålig 100. En dålig tämd 100 kan man säga. Ja. Här har jag byggt ut också. Det tyckte jag varit väldigt trevligt med väggar och tak och en liten veranda. En liten veranda. Sen har jag byggt på ladan igen. Lite till. Det är inte färdigt än, men jag kommer rätt långt tycker jag, om jag får säga det själv, och det får jag. Mm. Däremot så behöver vi designa om den och byta alla väggar. Inte alla väggar, men fyra högt till sten. För att det var en alfa här som har bitit rätt rejält på huset. Jag trodde den skulle döda stegosarna. Genom väggen liksom, för att han hade ju huvud genom väggen. But it did not. Så här ser det ut här inne just nu i alla fall. Så jag har fått in några djur. Stegosarna är lite långa för att få plats. Brontosarna däremot kommer inte få plats överhuvudtaget, för de var tydligen längre än vad hela huset är brett, så de sticker ut på båda sidorna. Det får vi göra någonting åt. Ja, vi kan, men alltså jag vill bara ha två brontos. Jag vill ha en höglevlad hona och en höglevlad hane. Så att de andra som vi kommer att få kommer döda av, är tanken. Jaja. Vart är du någonstans? Jag väntar på att du ska bli klar, så att jag är ute och letar alfa. Ja, kom hit då. Jag står och väntar på dig i basen. Det gör jag. Det här huset är ju klart, det vet jag inte om vi har visat. Men det tror jag inte. Nej, det har vi inte visat. Nej, det är klart i alla fall. Du ska bara in fler forges här inne. Mm. Ah, bra. Gjorde jag klart det här om dagen faktiskt. Ja, det gjorde du. Nu ska jag titta här inne. Vill ju ha, hur många är det på varje? Eller hur många är det? Det är bara 6 stycken. Ja, jag hade 2 stycken forges över som jag satte dit. Det behöver göra... Men vill man ha 6 stycken? Det är 6 på varje sida, väl? Ja, vill man ha det? Det är 12. Är det bra nummer? 12, ja. Ja, jag tänker det är ett jämnt nummer. Det är lite så här. Ja, lite så här weird. Det är det, ja. Vill du hellre ha ojämnt nummer, menar du, eller? Ja. På grund av... Ja, jag känns bättre. Då är det någonting i mitten. Annars finns det liksom inget i mitten. Ett ojämnt nummer är ju mot alla dina principer. Nej. Jo, det är det. Nej, men då finns det en mitten. Det blir ju osymmetriskt. Nej, då är det en i mitten och 3 på varje sida om det är 7 till exempel. Ja, då måste det vara 6 i mitten i sådana fall. Du kan inte ha 6 stycken i mitten. Kan man ju. Snackar vi Forge-huset nu, eller? Alfa. Snackar vi Forge-huset nu? Ja. Det är en alfa utanför grindarna på slätten. Den var inte här förut, jag tittade precis här. Ja, vi åkte ju precis vid slätten. Level 32 Raptor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Ja, men det blir ju inte mer symmetriskt än 6 på varje sida. Och kan man 7 på varje sida? Ja, fast då blir det inte symmetriskt med väggarna. Jag har ju satt dem så att de ska vara efter varje vägg. Jaha, det tänkte inte jag på. Nej, därför att jag är lite mer symmetrisk än vad du är. Nej,
Du är ganska avig, skulle jag vilja påstå. Jo, det vill jag nu påstå. Nu satte jag faktiskt dem så att det skulle vara till varje vägg, så att det skulle bli så symmetriskt som möjligt, och ändå klagar du. Ja, nu ser man ju inte riktigt så väl vart en vägg börjar och den andra slutar. Nej. Jag tar Bronton och springer ut här för att jag vill ha levla på den. Jag är fulllevlad och min Alpha Slayer är fulllevlad, så att jag tar den här. Hopp. När den är så nära. För att man vill ju inte springa över halva kartan och därför får levla på den. Men det är vi med inte. Så jag dödar den nu då. Nej! Yeah. Jo, men jag måste mjuka upp den lite. Nej, det behöver du inte göra. Jo då. Jag tror inte det. Är den här jag levlar så mycket speed på? Ja, det är det. Det är bara levlat speed på den här i princip. Lite stammarna kanske. Och faktiskt inte ihåg det är riktigt. Ju också ett par andra raptorer här kan jag säga. Ett par vanliga? Jo. Mm. I kills them. Tanken är ju att vi ska tämja någonting. Ja. A random tämj. Ja, bara... Nu sitter jag fast. Bara sticka iväg och så tar vi första bästa... gärna över 110 då. Ja. Gärna. Vart är du den men... någonstans? Han står och spassar på och någonting. Där. Ja, du kan döda den. Han står verkligen och spassar på någonting. Mm, ja, nej. Inte nu va? Nej. Han gjorde det. Ja. Locka inte vägen för långt nu då. Nej, jag kan locka upp han till dig då. Ja. Kan jag hjälpa till lite kanske. Hallop! Nej. Kom igen då. Jag räckte inte fram dit. Vad gör han? Ja, du... Jag vet inte vad han sysslar med riktigt där. Kill you now. Jag tankar den då. Ja, tankar du. I got the life, you know. Ja, du har fått upp HP på den där nu. Oh ja. En dodo! Kill him. Nej, men du, vad gör du? Jag missar dodon. Jag skulle slå dodon som var. Aha. Men han slår åt fel håll. Jag siktar åt andra hållet. Det gör han, nu ja. Nu slog han rätt håll. Nu levlar den här upp. Ja. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Nice. 9 levlar. Aj, vad är det som slår mig nu? Du, det vet faktiskt inte jag. Anker då. Journeyman crossbow. Ja, just det. Jag hittar ju 2 stycken Mastercraft pickaxes. På samma dag. På samma dag. Nej, det gjorde du faktiskt inte. Jo, det var det faktiskt. Nej, det var det inte. Jo, det var det. Inte enligt Skype-loggen. Ja, men jag skrev det på sms. Ja, inte enligt sms, då är det två dagars skillnad. Är det? Då ja, det kan ha varit på natten. Nej, den ena fick jag när jag var på jobbet ena dagen och så andra gången när jag var på jobbet andra dagen. Var det då? Ja. Så det var 2 dagar på raken. Här är statsen på den. 130-190, det är rätt det så rätt bra. Sjukt. Sen hittade jag en till Mastercraft crossbow. Fast den går vi till XP crafted. Hittade du? Det var för fan vi igår eller? Häromdagen? Ja, igår. Ja. Oj, nej. Jag tyckte att du hittade den. Fuck, det var ju en gubbe som jag dödade ju. Nu spelar det ingen roll. Klart det gör. Det var jag som plockade ur den i inventoriet, det vet jag. Ja, det är för att du är så jävla sneaky ass. Jag är så snabb. Så fort man dödar någonting så är du där med dina små fingrar liksom. Ja, och bam, vet du varför? Och så för att det sakerna. Var någon jävel som gnällde så in i helvete en gång när jag inte gjorde det. Och sen dess har jag gjort det varenda gång. Det var ju för att de försvann. Exakt. Du bara, ja, men här är det ganska bra. De är borta. Ja, och så därför gör jag det direkt innan det försvinner. Tycker jag är väldigt bra. Jag tycker det. Jag fick en journeyman hide hat också. Jag tänkte att du skulle göra den till Zul'jin. Han behöver ju sånt. Precis. 180 i speed är det. På Bronton. Ah, nice. Det är rätt bra. Vart är du nu? Samma ställe. Ja, då kommer jag bort dit. Jag har mitt assault rifle med mig här ifall vi skulle behöva döda någonting medan vi tämjer. Jag skulle vilja titta lite på norra sidan av vulkanen. Jag har så mycket saker från igår natt. Ja. 1 miljard kött ungefär hade jag. Ja, jag har 200 pilar typ. Men jag får inte kasta ut det här. Oh, trycker du på? Nej, men jag vill drop all. Det är ju mängder. Jag hade den så. Här orkar jag inte sitta och titta. Där. Trank arrows vill jag ha. Primitive. Oj. Metal nej, peak. Nej. Vad gör du? Jag tryckte på take all. Ja, det var fel. Det var fel. Ja. Det var jättefel. Fy fasen, nu måste jag... Brader. Nej, det var faktiskt inte så bra. Det var grymt mycket grejer jag hade här.
249. Vi dödade en hel del igår. Jag hade 1300 kött. Ja, det hade jag. Jag åker bort här. Någon steg och så här är jag ju totalt ointresserad av. Ja. En pteranodon hade varit trevlig, för då har vi kibbel till en hel drös. Så att där kan vi tämja flera stycken av vad vi känner för det. Mm, flera stycken. Mm, typ. Ska vi åka 3. Till Poop City kanske och kolla? Jag funderar på det. Jag tar rundan norr om vulkanen. Lagbert. Lagfjärt. Very classy. Nej, jag åker runt vulkanen ifall det skulle vara en pretzel här. En alfa. Nej, en pretzel. Jag har sett ett par stycken här förut. Okej. Okay. Då åker jag norr om vulkanen och ser ifall det finns en alfa här. Ja, det kan jag. Jag tittar inte riktigt på marken just nu. Jag kan ju även tänka mig en 120 RG så man har någonting mer att... nytt blod att breeda med. För att RGs är alltid intressant. Typ den där var ointressant för den var 20. Det vill jag ju inte ha. Men alltså, om man skulle hitta en 116 female så tror jag... att det skulle kunna vara bättre än våra 120 figmer vi har nu. Bara för att vi får nytt blod, menar du? Ja, och för att den kan ha stats som är bättre... Just en stat som är bättre än någon av dem på fåglarna vi har nu. Ja. Plus att det blir nytt blod. 120, Carno! Inte alfa, va? Nej! Nej, okej. Okay. Men den vill vi ju ha. Ja! Vart är du? I fucking Lagbert. Ursäkta mig jävla vad det laggar här. norr om vulkanen. Ja, jag kommer tillbaka. Det är nog den första 120-karnon. Ja, som jag har sett, tror jag. Jajamän. Jag tror det. Hoppas inte den dör nu, för vi har inga trankdars. Det är någon jävel som har slösat bort alla. Ja, det är det på Brontos. Jag har faktiskt 17 stycken, så det... Alltså, har du det? Ja. För att jag känner att den kanske är klen. Jag vet inte. Är du högt upp eller långt ner? Är ganska långt ner. Där vi döda vid Shitting Caven? Nej. Det är ju östra sidan. Ja. Oh. Vänta nu. Vad sa jag att jag var någonstans resten? Norra sidan tror jag du sa. Oj. Då sa jag fel. Vänta. Är du på östra eller? Jag kan säga att jag är på... Jag tar fram kartan här nu då. Mm. Jag är sydöst där, ja. Sydöst. Okej. Okay. Mm. Ja, men då ner mot vattnet lite där då, kan man säga. Ja. Jag ska se vart han tog vägen. Nej, fuck. Vart är han? Vart är han? Tappar du bort den? Nej, det står en annan Carno här nu. Level 8 är han. Okej. Okay. Där är han. 120. Oh. Där ser jag dig. Oh. Då behöver vi... Ja, här, men då, här då, är det. Här är han. Jag dödar åttan. Här är han. Du! Ja? Kan du hämta Quetzalpretzel? Ja. Så att vi kan fälla han någonstans där det inte kommer komma saker. Så vi får en perfect tame på han. Eller, ja. Mm. Uppe i vulkanen. Typ uppe i vulkanen, ja. Ja, vi tar exakt där tycker jag. Jajamän. Jag har 100 narkotics på mig. Det räcker ju gott. Ja, jag har 200. Så du kör bara. Googla vad det är för kibbel ifall vi skulle råka ha ett sånt ägg. Det gör ju faktiskt lite skillnad. Yep. På tiden åtminstone. Kibbel, Carno, Ark. Om du söker på det så tror du får upp Carno Kibbel som är gjort av Carno ägg. Nej, jag fick upp Kibbel. Till, ja, alla. Ja. Aha. Varför har jag inte en aning om vad det är till den? Carno, Ankeloägg. Okej, det har jag nog aldrig sett. Nej, det har jag inte jag heller sett och det har vi inga. Ja, det var så här lite grann. Lägger de ägg? Fast vi har ju kläktet, så du borde vi veta. Ja, det har vi gjort. Ja. Men du... Kan man göra kipper på sådana, tror jag? På barnen? på de fertilisade äggen. Ja, fast han har vi ju odlat upp. Ja, men om man skulle få ett till, menar jag. Jaha, du menar så. Om du går i kibbel på den istället för att kläcka den. I see. För att då kan du få ett ägg på beställning. Ja, det vet jag inte. Nu är Carnon efter mig, vilket är bra, för jag hänger mitt upp i luften här. Ja, nu är jag hemma. Nu ska vi hoppa av tak här. Nej, skulle jag inte. Vad bra. Nu kommer jag med pretzel. Grej alltså, titta på den första bästa djur jag hittar. Det är en level 24... RG. Nästa djur är level 40 RG. Nästa djur. Ja.
var också en RG jag kollade efter, eftersom du sa det. För han dog inte så lätt, för Karno stod och slog på han. Ja, level 20 RG, sen var det level 120 Karno. Ja, vi gillar ju 120 och det blir väldigt lätt att döpa avsnittet. Ja, det blir. Behöver jag inte sitta såhär, vad ska det här heta? Nej, det är lite inte, så är det inte riktigt så behöver jag inte göra. Aj. Nu ska vi se om jag hittar tillbaka. Det här är en mail. Då måste vi också hitta en female så vi kan para och få the ultimate Karno. 120. Ajman. För jag tror att en sån kan vara rolig. En höglevlad Karno och rida på den. Mm, snabb, smidig. Ja, hyfsat stark. Livsfarlig. Ja. Nu klickar i din mikrofon också. Där är du. Rätt ner nu. Ja, jag ska bara stanna och ta stammen en gång så att jag kan stå och hålla den hela tiden medan du skjuter den sen. Ajman. Bara för att vara på säkra sidan. Säkra sidan, då tänker jag, då tar jag waste alla 17 Trank Darts igen först, sen går jag på pilarna. Ja, för säkerhets skull, ja. Jep. Vart är den? Rätt ner där. Åt vilket håll? Bakom dig. Bakom mig. Man ser ju inte så mycket med den här plattan på. Nej, rätt fram till vänster nu om dig. Här åt någonstans. Där. Fick jag den? Japp, you got him. Se till att du inte dunkar i någonting nu då. Den slår mig jättemycket. Ja, det gör ingenting. Ja, det är inte så mycket liv på den här, ska du veta. Du måste skynda dig som fasen här. Jag skyndade mig som fasen. Den gör rätt bra med skada, måste jag säga. För att jag kan inte släppa den här uppe. Det är ju Ankylus och Dodo här. Dodi. Det är det faktiskt. Jag måste nog vissla passive på allt här, tror jag. Ja, kanske för att den slår fågeln. Ja. Jag visslar passive ändå. Den slutar. Bra. Slå mig här. Det var trevligt. Så, när vi släpper passiv så drägger vi... Drägger? Lägger vi över dartsen där. Bara du inte träffa fågeln, för jag tror det räcker med typ 2-3 pilar så slocknar den. För ja. Att den har ganska låg torpor. Jag kan inte sikta vid huvudet. Nej, skit i det. Träffar jag fågeln? Nej. Bra. Jag vet inte om du träffade den heller. Såg inte att han reagerade. Där träffar du den. Där sitter den mitt i bröstet. Där träffar du igen. Mm. Bara jag inte träffar fågelns fot typ nu. Ja, precis. Ja. Har du tittat så att det är rätt? Pilar? Nej, så att det är rätt Karno. Det... För så här, gjort. Så här gjorde jag en gång och så var det fel djur. Ja, det kan jag ju för sig göra. Ja, gör gärna det. Ja, det var rätt. Okej, vad bra. Carry on. Det här är ett ganska jäkla bra ställe att tämja på. När man kan bära hit djuren. Aj, nu träffar du fågeln. Ja, det är jävligt udda. För att jag skjuter mitt i Karnos bröst. Ja, 400 torpor gick det upp till. Hur mycket torpor har han? 329. Okej. Okay. Där träffar du Karnon. Så det är väldigt lite torpor på den här. Jag har typ 7000 på min RG. Där! Där! Nice! Oh yeah! Ska vi checka vad han har för stats då? Ja, det måste vi göra. Det gick 11 darts till han bara. Det var rätt bra. Ja, och mycket liv har han kvar också. Han har väldigt mycket liv kvar. Ja, det har han faktiskt. Han har rätt bra stammen då. Han är ganska låg med liv, men det är bra. Han är ganska bra med weight faktiskt. Ja, det har han. Men det är låg med liv och man vill gärna ha låga stats för att då ger det mer sen när du pumpar. Ja. Men ska man ha den för breeding så vill du ha höga stats. Pumpi pumpi. Nu måste vi fixa Prime. Och det gör vi lättast ner på stranden till Pup City. Det är ju fullt med Brontos där. Ja. Och det är åt det här hållet, så du vet det. Det är det faktiskt. Och jag funderar bara på en sak här. Om jag skulle ta och dumpa i lite narkotika och trycka i han det. Jajamän. Åt du upp alfan förut? Nej, då borde den ligga kvar. Mm, stick dit och kolla. För att då har vi ju all prime som behövs. Det har vi faktiskt. Men glöm inte att ta det i ditt inventory. Nej. För att då kommer det att räcka. För jag tror inte det tar 45 minuter att tämja den där. Hur mycket hade han i mat? Det tänkte inte jag på. Nej, jag kan kolla. Det är det man får gå på. Oj, det där kommer vi aldrig att se. Nej. Han har 4-4. Ja, det var inte så mycket. 96 rex här. Se om jag kan få göra den med pretzen. Kanske. Ah, Bronto! Oh, så är det en gul dropp precis här.
must take the drop. Ja, men... Ja, jag sticker till Karno, eller Alfan först. Ja, för att den... Hoppas ingenting slår på den där. Nej, det gör ingenting som slår på den där. Du menar i vulkanen? Ja. Nej, det kan jag inte tänka. Jo, det menade jag. Ja, fast det är fel. Jag vet inte om jag träffar här. Oj, vad dålig stamina är på den här scenen. Här, den räxer den du slår och slår på. Nej, jag är vid poop. Ah. Du är inte här väl? Nej, den här är 120 tänkte jag säga, men den är inte, den är 20. Ja, den här var 96. Ja, det var ingen idé att slå på den med pretsen, det hände ingenting. Nej, nej. Vi får se om det finns något annat kul här. Kan... Alfan lär ju inte vara kvar. Nej, sån tur har vi väl inte. Men det hade varit väldigt trevligt. Måste jag säga. Ska vi tjå... Jag vet inte fan vart det dödar. Okej. Okay. Jag står på plattformen och håller på att hoppa över kanten. Det gör du, ja. Ja. Gör inte det. Jag ska inte hoppa mer här. Jag tror jag hoppar över. Du hoppar över det? Ja. Vi ser ifall det finns några roliga djur här. Här har vi en karl, och kan vi titta på den. Är den 120 hona? Nej, det var 40 hona. Det där var väl en hane, va? Jag fick nerdy glasses. Ja, så fick du såna nu? Fick jag häromdagen. Nerdy glasses. Det är ganska mycket brontos och rexar här, så att... Den ligger kvar! Nice! Nice där, nice där, nice där. Jag tror det spelar ingen roll vad jag hugger den här. Jag tror jag kommer få tillräckligt nog. Ja, men de säger pickaxel. Men just på en alfa vet jag inte, eftersom du bara får det. Jag fick ett hugg 27 prime. Nice! Ja, man brukar få runt 70 eller något, tror jag, på en alfa. På en sån. Ja. Hur mycket var det? Ja, det var där någonstans. Du tittar aldrig på siffror. Men jo, jag fick 51, men sen vet jag inte vad jag fick emellan där. Ah, ah. Så jag kan tänka mig 80 kanske? Ah, det känns ju som att det börjar räcka. Tror att det räcker, ja. Ska vi pausa lite? Jag tycker att det låter som en väldigt bra idé. Ja, då var vi tillbaka. Nu måste jag börja spela in när Whippet sitter och pratar på telefon med det skitig. För att den här är nästan klar här nu. Den har en tugga kvar. Jag sa att jag börjar spela in här nu. Ja, kör du. Och den har en tugga kvar. Ja. Den har fortfarande inte... Den är fortfarande på plus 58, vilket är helt awesome. Ja, kör då. Jag håller ju på. Jaha. Tratt. Ja, men jag hörde inte. Jag satt i telefon med Karro. Ja. Hörde inte du att jag pratade med henne? Nej, vi mutar ju micken. Ja, ja, okej. Okay. Jag tyckte jag unmutade. Du sa, nu ringer gumman och sen mutar du. Ja, just det. Just ja. Det så att du kan... Du hittade en alfa som du har tappat bort nu. Och den är precis nedanför berget här. Någonstans. Så, det är den jag letar efter. Ja, jag vet att du letar efter den. Ja. Så att, ja, så är det. Så är det. Mason är här någonstans också. Ja, nej, inte mig. Jaha, okej. Okay. Jag trodde han var här nere och letade efter alfa med mig. Jaha, nej, han står och... Pillar i sina skåp här. Gör han, ja. Mm. Kom igen då, ät då. Bli 178. Ja, men, den kan ju inte ha dött av vilket djur som helst där. Alfa Raptor liksom. Level 76. Nej, nej. Den har nog bara sprungit iväg någonstans och jagat någonting. För typ såg den ett stort djur som tar en stund att döda, så kan den ju ha gått en bit. Ja. Ah. Om djuret springer. Men jag vet inte om det är ju inga brontos där direkt. Nej, jag tänkte mer på... Där är den. Nice. Den här äter när som helst här nu. Så att jag tror att han äter de 8 points här. Level 68 var han tydligen, sorry. Jag tror han var 76. Ja, det var ju helt fel. Det var helt absurt. Nu har ju du saden och så. Ja, jag är på väg upp. Ja, nice. Bra. Och du har även målarfärg med dig. Ja, det är lite så jag arbetar då. Ja. Nu var jag tvungen att stå här och vänta. Det var det, ja. Du bara, nu jävla rör du inte dig. Har du inte tagit sådär jättelångt. Nu är jag klar! Very, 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 very nice. Woot! Vad blir han? 178. Då tappar vi två levlar. Ja, en tappar man ju alltid. Ja, men totalt alltså. Ja, men en tappar man alltid. Även om du kör med kibbel. Ja, men så vi tappade alltså två levlar totalt. Ja, vi tappade en egentligen. För du kan jo, fast den, ja. Ja. Den här hittade jag också förresten alldeles nyss här på en dropp på vulkanen. Jag döpte den. Woohoo! Gjorde jag. Vad heter den då? Karin with a K! Very, very nice. Det här är stats i alla fall. 1000 stammar, det känns ju rätt bra. Ja. 1080.
1080. Ja. Kan... Den har så äckliga små armar den här. Ja, det har den faktiskt. Oh yeah, levla han upp! Meli! Åh, oh, jäklar vad du målar här, ja. Jajamän. Nej! Inte det, nej. Nej. Level up! Han håller på att crafta någonting. Aha! Tror jag. Jo, det gör han. Vad craftar han för någonting? Han... Jag tror att han craftar tak. Ja, för jag får bra med XP här. Jag tror jag sitter här en stund. Faktiskt. Det var ju som när vi craftade när jag satt på pretsen. Ja. Åh, vad fint du målar. Men du, jag tror alltså att du kan... Jag tror att du kan vara med och döda alfan med den här. Level up! ja. Level 68 raptor jo, liksom. Jo, för jag boostar med Lee nu. Ja. Så att... det bör gå. Jag brukar aldrig måla dem när sadeln är på. För då ser man inte vad man målar på riktigt. Kan inte men... du plocka av sadeln då? För jag kan inte... Jag vill gärna sitta på den nu här. Jaha, du menar så. För XP:ns skull. Men du kan... Ja, om du målar där sadeln sitter så tror jag att du målar under sadeln. Mycket möjligt! Lever han snart upp igen. En crafting till. En till. Level up! Det är ju skitbra. 181 redan! 182! Fan vad bra jag är! Jaha! På vadå? Jag hittade en 120 kvar nu. Jaha! Det är, du missar en fläck på halsen på vänstersidan. Jag har nog inte kommit så långt än, tror jag. Jo, hela vänstersidan är... Jag är under den nu nämligen. Hela vänstersidan är ju målad. Det är den, ja. Ja, det är bara en fläck där du har missat. Free water! Ja, jag drack direkt. Ska vi se här. Level upp igen då. Två crafting. En crafting. Level up! Vad sa du? Vänstersidan? Ja, under bandet där, ser du det. Här eller? Nej, det övers, under det översta bandet vid fästet in till sadeln. Äh. Nej. Du ser inte det eller? Där! Äh. Nu gissar jag bara. Ja, där du fick den. Magen är en fläck på också, ser jag. Vid det bakersta bandet. Där ja. Där ja, där ja, där ja. Brother, brother. Knäna är randiga, men det brukar de bli på djuren. Ja, kan inte måla mer där. Nej, det brukar bli så. Jag men, jag ska testa och... Nej, det gick inte. Jag ska testa att måla hornen helt svarta. Det går inte. Den level up! Nej, svart går inte. Grådaskiga. Ja. Så! Är du klar nu? Jajamän. Ja. Har du sparat färgen? Nej. Vänta då. Ja. Save paint as... Zoe mail. Zoe... Mail. Det är så jag har sparat dem. Och så i female. För man bör, jag kommer på att man behöver inte spara rasen. För att det står ju faktiskt ändå. Jajamän. Ska du ta lite ur Vulture och lägga i fågeln så att jag kan lyfta den här? Ja. Oj, det vart jag encumbered. Kan du skriva till Mason att han bör sitta på sin fågel? För att den är ju ny så att han vill ju levla på den. Nej, men jag tror att han ska tömma hela vulkanen nämligen. Han ska tömma hela vulkanen ja, på... Ja, springer han fram och tillbaka eller? Ja. Jaha. Nu åker jag mot Kiting Cave här då. Ja, men den är bakom Kiting Cave, till vänster bakom. Okej. Okay. Undrar... Det är lite otryggt att ställa pretsen där. Just det, men nu är ju djuren på passiv där uppe. Ja, men det är nog ingen fara. Det är ingenting som kommer upp dit ändå. Så. Nej. Nej, det ska det väl inte vara. Han borde ta med sig sin pretzel nu. Ja, men det lär han nog göra. Antar jag i alla fall. Jag tror inte att han har så mycket annat att komma med. Nej. Du får visa vägen då. Jajamän. Du måste ändå vänta på en Heavy Cavens. Du kör bara rätt fram. Han är där framme. Ja, frågan är vart jag ska ställa Pretzel Boy. Pretzel Boy! Typ här kan jag ställa Pretzel Boy kanske. På grottan. Ja, där framme är han i skogen. Nu ska vi se. Nu vill jag ha den här på... Den är på passiv. Där ska den inte vara på. Det har jag testat förut. Det gick inget bra. Nej.
parkerar aldrig en pretzel på passiv. Jag får fortfarande XP. Okej. Very weird. Han är mitt ovanför det alltså. Pratar du med mig? Nej. Kom hit med Karlon nu. För nu ja, han craftade inventoryt. Kommer du ner hit nu? Ja, jag är på väg. På ja, bra. Där är du. Yes. Verkar hyfsad stamina på den här. Level up! Jag får ju levlarna han. Ja, vart är han? Ja, Dimo. Tar du den åt han? Jag vet inte om jag träffar den. Och den här skadar mig rätt bra. Du får nog hjälpa mig här. Jag vet inte vart han... Där är den. Jag har halva livet kvar bara. Ja. Det vore väldigt tråkigt om den här dör. Han kan ju plocka upp din Karno. Ja, det kan han. Och så kan jag stå och slå i luften med den. Ja. Typ. Lite så. Det var väldigt trevligt att han craftade så jag fick extra XP här. Jag börjar skadas väldigt mycket här nu känner jag. Ja. Väldigt mycket. Jag håller mig undan lite. Ja, han är knockback nu. Ja. Och så. Nu är det en pretzel ja. I vägen här. Han är startad. Ja, jag backar lite. Det är typ två smällare. Ja. Ett par smällar. Ja, jag behöver ju inte ta killen på den där. Nej. Så. Nice! Ska vi se. Jag hoppar av då. Ska vi se vad som finns i den här. Och jag levelar upp den med funken. Apprentice. Åh, oh, crap. 23 levlar. Nice! Vad lade du på? Meli. Very, very nice. Och se vad jag för level nu då. 209. Mm. 1600 meli. Det är typ lika mycket som våra T-rexar snart. Ja, fast de har ju mindre basskada. Eller den här har mindre basskada. Men vad har du för stamina och hälsa på den då? 2,5 i hälsa, 1080 stamina. Oj, du har fått lägga på lite mer hälsa där va? Ja, precis. Men jag tror att det ger rätt bra på den här. Men jag ville bara få upp den jättehög meli i början för att då kan man rida på den själv och döda saker. Ja. Utan att det ska ta en kvart per djur. Åh, nu är jag 87. Nice! Och fågeln är snart 238. Fy fan. Vad är din fågel? 233, den är kappad. Ja. Ja, det är sjukt här. Fast den där vart ju 7 levlar högre. Så att då borde din bli 240 då. Ja. Oh. Nej, nu sticker vi tillbaks till basen du. Ja, jag är på väg dit. Jag hade gärna tagit en... Fått en level till på den. Och klicka den på hälsa bara för att se hur mycket det gör. Men det brukar vara massa hästar och grejer precis. Ja, det är det ju också. Hästar och skit här. De där sista levlarna brukar ju ta lite tid dock. Ja, nu är det ju inte de sista levlarna. Det är ju... Det är ju bara 20. Fortfarande. Jag har fått 25-26 levlar. Men det är ju hästar och skitar. De ger ju rätt bra. Ja. Jag ska bara parkera pretzen innanför grindarna. Om det inte är en alfa i basen som det brukar kunna vara. Det hade ju nästan varit bra. Det hade ju tjej varit... Det är en rex här däremot. Ja, vänta då. Kommer då. Ja, men jag vill parkera pretzen först. Och en... Nej, det var det inte alls. Jag kan ställa den här inne faktiskt. Åh! Level 72 rex! Nice! Det... Nu... Okej, okay, jag... När jag landade, då kom Karnon uppe på pretzen. Jaha, okej. Okay. Jag behöver 75 XP till nästa level. Så. Jag tror det räcker då. Det är rätt så lugnt. Då tar jag min fågel. Och sen dödar jag rexen. Ja, men lugna dig. Ja. Sen är lugn. Sen när man har fått upp hälsan lite, då skulle jag vilja dra speed på den här. Så att det blir ett djur som faktiskt är roligt att springa runt med. Karnon, det kan finnas potential. Jag tror det. En bra Karno är ju aldrig helt fel. En schysst Karno liksom, det vill man ju ha. Ja, det vill man ju ha. Ja. Där var den, ja. Jag dödade nu. 72, ja men det ger ju rätt bra. Inte dödade nu då.
Nej. Varför går han efter dig? Jag vet inte. För jag är på backen, tror jag. Ja, spring bara lite framme så. Ja. Ska se vad du får i XP. Där vad fick du XP? Du är så dålig på kolla siffror. Ja, nej, men jag hade en mygga efter mig här. Det hade du, ja. Mm. Nu har du dem efter dig. Nice. Dead. Och nu är det något mer här som hör någon skorpion eller någonting. Varför kan jag inte döda dem med myggorna? Är någonstans där. Det är för att man missar alltid dem. Då ska vi se vad det ger här då. Åh, 700 gav det! Det är ganska okej. Okay. Ja. Typ par tre levlar till på hälsa. På den här. Så är nog den bra på det. Sen, för jag tror inte det behöver vara så extrema mängder hälsa. Men du, vi har två stycken karnos här inne som är båda två är fruar. De är fruar, ja. Ja, eller tjejer i alla fall. Ja. En level 76. Ja. En level 29. Vi kan väl checka något ägg med dem. Den 76an, är den jävla stark den här var. Vet du att den här är jättestark? Det kan jag tänka mig. Tre slag på en häst. Nice. Nu var den låglevlad i och för sig, men ändå. Vi skulle ju kunna kläcka ett ägg från karlen här faktiskt. Bara för att se vad det blir, ja. Bara för att se vad det blir för level. Ja, och blir det en hona så kan vi spara den, för då har vi en till äggkläckare. Ja. Vad hade man karl och ägg till? Det var något bra, tror jag. Karn och ägg har man till Direwolf, bland annat. Ja, då var det alltså bra. Då vill vi ha ägg av det. Det vill vi definitivt ha, ja. Då hade jag ett UI till så levlar jag upp igen. Jag tar en trike här. Gör det du. Men sen, softies. Sen är det slut för idag. Jag tror nästan att det är det, faktiskt. För länge sen. Och jäkla one-shotta trajkarna. Jajamän. Undrar om den här är starkare med, alltså den har ju två attacker. Ja. En högerklick och en vänsterklick. Jag vet inte om det är någon skillnad på dem liksom hur stark den är. Vet du den då? Har ju den, nej, du menar att den stångar menar. Ja, den stångar ju med högerklick och biter med vänsterklick. Jajamän. Ja, vad gör du? Jag håller på att måla en ape. Det gör du, ja. Ja. Blir det jättefint, eller? Nu levlar jag upp. Ja. 3900 HP har den nu. Very, very nice. Från 2,5. Det är ju skitbra. Det är det faktiskt. Kanske skulle vilja ha ett klick eller två på stammen också. Men typ 5000 HP, lite mer stammen och sen speed. Jajamän, så glöm inte att trycka tummen upp för halvtimmes avsnitt som vanligt. Ja, och i vanlig ordning. Och att vi tände 120 djur! Woho! Woho! 120 kvar då, for the win. Man skulle ha ankel och ägg till den här, man skulle ha kibbel, och det har vi aldrig sett något ens en gång förutom när vi kläckte den. Ja, så är det faktiskt. Och imorgon, Sörre. Ja, vad är det imorgon? Då är det crew på din kanal. Och så är det ARK på min kanal. Så vi får se vad vi ska göra där imorgon. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra där än. Nej, det får vi se lite det då. Det får vi se. Det kommer säkert någonting på agendan, Sörre. Ja, du, det lär du göra. Ja, det var det faktiskt. Och idag var det alltså GTA på min kanal. Lördag idag nämligen. Jajamän. Och även kommer konsort. Ja, det var det också. Så är det med. Vi ses imorgon. Hej då! Hej då!